Välkomna till Raka Rör med Jeff Ahl, och dagens avsnitt ska handla om Ukraina och varför det här är högintressant ur en svensk synvinkel. Det kommer inte bli vad ni tror, mycket snack om politik, om vi ska leverera vapen eller inte med mera. Den diskussionen lämnar jag därhän just nu, utan fokus nu är på hur går det egentligen och vad har det här för betydelse för Sverige? Och till att börja med då, Alternativ Sverige, vi tar såklart avstånd och fördömer Rysslands offensiv, angrepp, krig, invasion mot Ukraina. Ukrainas territoriella integritet ska respekteras. Ukrainarnas vilja ska respekteras. Sen är den här konflikten extremt komplex och inte så lätt som NATO-hysteriker och andra vill göra det till. Men ska jag prata om det, då kommer det här bli två avsnitt istället för ett. Så låt oss nu istället fokusera på det som är väldigt intressant här. Och det är att många, inklusive jag, trodde att det här skulle Ryssland vinna. Och mycket kan ännu hända, det har bara gått en vecka. Men det finns tydliga tecken på att det här inte riktigt går Rysslands väg. Nu trodde inte jag att Ryssland skulle ta hem det här på några dagar, vilket kanske många andra trodde, och framförallt våra kära NATO-hysteriker som på fullt allvar menar att det enda sättet för ett land att kunna försvara sig, det är om man är med i NATO. Annars är det bara att ge upp på en gång, för då har vi inte en chans någonsin. Okej. Okay. Ukraina, Ryssland, kvalitativt. Och då ska vi nu prata och jämföra Ryssland och Ukraina, och så kommer vi till Sverige sen. Ukraina och Ryssland, då är det så att Ukraina har sämre kvalitet. Om vi bara kollar på stridsvagn mot stridsvagn, då har Ryssland i huvudsak bättre stridsvagnar och de har fler stridsvagnar. Sen varierar det lite grann. Ryssland har även en del mycket äldre stridsvagnar som då är någorlunda i paritet med de ukrainska. Men generellt sett så har Ryssland bättre stridsvagnar, de har bättre stridsfordon, bättre helikoptrar, definitivt ett starkare flygvapen, bättre luftvärn, mer och bättre artilleri. Sen har inte Ukraina jättedåliga saker, det ska vi också klargöra här. Ukraina var inte heller ett militärt U-land, vilket Ryssland och USA i huvudsak har slagits emot de senaste årtiondena. Man får ofta höra att USA och Ryssland har så starka, bra arméer, men jag som har arbetat i Försvarsmakten och som har varit i kontakt med de här vet också om att, och det här gäller både från ryska och den amerikanska krigsmakten, är att rent soldatmässigt, officers och underofficerare, så är det så att de har sina fördelar. De är bra på vissa saker, men de är dåliga på väldigt viktiga saker. De har ganska dålig initiativförmåga. Man brukar skoja och säga att skjuter man plutonssergeanten i Ryssland eller i USA, då vet inte soldaterna vad de ska göra annat än att stå still där de är i princip och skjuta. Och nu är det en extrem förenkling, för så exakt är det ju såklart inte, men generellt så håller svenska soldater, underofficerare och officerare, mycket högre kvalitet, just för att vi tar initiativ, vi löser problem. Bara för att plutonschefen blir skjuten så slutar inte plutonen fungera, utan då tar nästa i rang befälet och neråt, ända till soldaterna. Och de ska också kunna ta initiativet och fortsätta striden. Den får aldrig upphöra, och man ska försöka fortsätta ta och behålla initiativet, vare sig det är försvar eller anfall. Nu ska jag inte grottas ner oss i det där, men kvalitativt så håller vi en högre nivå. Jag trodde att ukrainska och ryska soldater, officerare, underofficerare skulle hålla ganska jämn och taktisk stridsteknisk nivå. Ungefär lika bra eller dåliga, eller hur man nu väljer att se det här. Där tror jag att många gjorde en misskalkulering. De ukrainska officerarna, soldaterna och underofficerarna verkar vara extremt duktiga på att ta initiativ och göra saker som jag inte trodde att de skulle göra. Vi kommer lite grann till det sen. Hur som helst, jag trodde inte så många, framförallt de NATO-hysteriker som jämt säger att är man inte med i NATO, då förlorar man ett krig inom bara några dagar, sen är det kört, det är bara ge upp, det är ingen idé. Och den här defaitismen står mig upp i halsen. Det spelar ingen roll om förutsättningarna. Man ska upprätthålla moralen, man ska vara fokuserad, slåss och aldrig ge upp. Mer om det lite senare också. Hur som helst, men vad jag trodde var att den ryska krigsmakten skulle helt enkelt långsamt, successivt ta över större delen av Ukraina, successivt. Men redan de första dagarna, de kritiska första dagarna,
så tyckte jag mig se att det gick inte riktigt så lätt. Och den här bilden har bara förstärkts de senaste dagarna. Och då ska jag bemöta det som jag vet redan kommer dyka upp i kommentatorsfältet. Att Ryssland minsann är på väg att vinna det här. De har omringat ditten och datten och den staden. Och ukrainska soldater ger upp i drivor. Ja, om det nu vore så, då hade redan Ryssland vunnit det här. Sen finns det de då som påstår att den ryska armén anfaller långsamt. Därför att det är ett jättebra sätt att försöka få den ukrainska armén att ge upp och minimera de civila förlusterna. Och ja, självklart är det så att den ryska armén försöker minimera förlusterna. Men det har nog inte bara med att man vill vara snäll då mot civilbefolkningen att göra. Utan det är av det faktumet att, det vet ryssarna och amerikanerna från varit med om det förut, är att om du skjuter en stad sönder och samman, skjuter urskillningslöst utan att veta om du träffar civila eller militära mål, då kommer du få en befolkning som hatar dig, och en befolkning som hatar dig kommer göra ännu mer motstånd än vad de ändå hade gjort. Och då blir det problem, framförallt för logistik och mycket annat då, som befinner sig bakom fronten och som är ganska viktigt för att underhålla de stridande förbanden längst fram. Och nu är det så att det finns mycket information att hämta där ute. Jag följer två amerikanska vloggare heter det, som de sitter och pratar om kriget. De är väl såklart lite färgade, det är vi ju mer eller mindre alla, åt det ena eller andra hållet. Men de försöker hålla sig relativt objektiva. De sitter och hittar på saker som att här skulle USA ta hem utan problem på nolltid, förutom då att USA bara har krigat mot militära uländer tidigare eller de senaste årtiondena. Så jag tror inte absolut, jag tror absolut inte USA hade haft någon vidare lätt match mot Ukraina, eftersom att anfalla en stormakt ett mindre land, då finns det alltid en annan stormakt som antingen eller alltid ser till att skicka in utrustning, materiell för att det här, den här lilla nationen ska kunna stå emot den stora. Det är också bara läsa historien så ser man det. Hur som helst. Det är intressant. Sen har vi en annan hemsida. Jag ska också lägga länken i beskrivningen. Som tydligt visar att, och det här är då, man har använt bilder på internet som finns att tillgå. Och så har man då lagt in förluster för Ryssland, förluster för Ukraina. Och där framgår det tydligt att utifrån de här bilderna så har Ryssland större förluster. Nu är det här osäkra uppgifter ändå, för det är bara bilder som finns att tillgå. Det är absolut inte hela sanningen. Men det ger ändå en indikation på att de ryska förlusterna är höga. Sen vet vi om, vi som har följt det här slaviskt, detaljrikt, att Ryssland tar över byar, mindre städer, sen förlorar de igen. Därför att Ukrainas armé lyckas gå till motanfall. Och det är också tecken på att det inte går så bra. Jag hade kanske trott att något enstaka ukrainskt lokalt motanfall skulle lyckas. Men vi pratar inte om mindre lokala motanfall. Det är ganska stora svängningar emellanåt. Nu är det extremt rörigt, så jag tänker inte sitta här och sia säkert. För det är först om ett år vi kan någorlunda börja se och diskutera det här, hur det har gått till egentligen. Men det går inte så bra för ryssarna som många tror. Och de flesta experter som följer det här är ändå relativt överens om att det går rätt segt, det går rätt trögt. Och ukrainska armén gör ju en sak som imponerar mycket på mig. Många kanske tycker det är skithäftigt när de slår ut stridsvagnar och sånt där, och visst, det är de farligaste vapnena, men vad de har lyckats bra med är att slå till mot den ryska arméns logistikkedja. De slår ut lastbilar. Och då kan man ju tänka sig, lastbilar, är det verkligen jätteviktigt för en armé med lastbilar? Är inte stridsvagnar de absolut viktigaste sakerna? Ja, de som sitter i stridsvagnen, de vill ha mat, de vill ha reservdelar till sin stridsvagn, de vill ha ammunition till sin stridsvagn, och de behöver dricka vatten, vilket inte alltid är så lätt att få tag i under brinnande krig och i olika delar i olika länder, beroende på var man är. Och när inte underhållet fungerar, då stannar anfallet av. Därför att hungriga soldater kommer inte orka strida. En stridsvagn utan bensin rör sig inte framåt. Det här har man ändå, vad det verkar som, jag säger igen, vad det verkar som, lyckats väldigt bra med den ukrainska armén. Att man har låtit stridsvagnar annat rulla förbi. Sen har man slagit till mot logistiken, mot ledningsplatser med mera, och gjort det effektivt. Sen cirkulerar rykten om att eventuellt ska ha dött någon
spetsnas general. Jag låter det vara osagt. Det är mycket propaganda där ute. Jag tänker inte sitta där och säga säkert att det är så här, utan jag kan bara gå på de indikationer som finns. Och de flesta indikationer tyder på att det går inte så bra för den ryska armén. Och för att loppa tillbaka det som jag pratade om tidigare också. Nej, den ryska armén, det går inte som jag tänkt. Vissa säger att ja, den ryska armén anfaller långsamt för de vill undvika förluster. Ja, det gör de då som sagt för att inte få motstånd bakom sig. Men eftersom att man genomförde högriskoperationer initialt, till exempel tog den försökte ta den ukrainska flygplatsen Hostomel precis utanför Kiev med specialförband och luftlandsatte dem med helikoptrar, så är inte det ett tecken på att man ville ta det långsamt, man ville ju avgöra det här så här snabbt. Om de nu är på väg att segra, som vissa påstår också, då skulle de ha omringat Kharkov, Kiev i det här laget, försökt svälta ut sina motståndare, och det har de inte heller lyckats med. Utan det går antagligen inte så bra för den ryska armén. Men vi får se, det har bara gått en vecka, ryssarna kanske får ett genombrott någonstans, en ukrainsk general som är ett geni kanske dör i ett flyganfall eller blir skjuten av... skjuten han är ute och besöker truppen eller vad som helst kan hända, jag vet inte, därför att det är det här också som är viktigt att säga och få folk att förstå. I krig handlar det inte allt om vem som har mest, vem som har bäst av grejer, vapen, stridsvagn med mera. Det är bara att kolla på finska vinterkriget där finnarna knappt hade någonting och ändå lyckades stå emot därför att de hade hög moral och de var duktiga, både soldaterna och officerarna var taktiskt duktiga och utnyttjade terrängen, fiendens svagheter med mera till sin maximala fördel, och det är så jag upplever att Ukraina gör också. Nu då till själva poängen. Vad är min poäng med att jag sitter här och möpar mig då militärt överintresserat pip för er som är mindre känsliga? Jag tänker inte säga det här för jag vet inte, YouTube kanske stänger av mig, så här, men militärt överintresserad person kan man också säga om man vill vara lite mer PK. Vill ni veta vad P1 annars står för får ni väl ta reda på det själva. Så slipper jag bli nedstängd på grund av en sån sak. Hur som helst. Vad har det för relevans? Jo, därför att om vi nu kollar på alternativ för Sveriges politik. Vad är vår politik? Jo, att vi ska rusta upp den svenska krigsmakten. Vi ska rusta upp den svenska krigsmakten. Den ska bli större och den ska bli bättre. Det finns oerhörda brister i den svenska försvarsmakten, men det fanns det även i den och finns i den ukrainska försvarsmakten. Vi vill ha ett försvarsförbund med Finland. Finland som Sverige också rustar, men de gör det från en betydligt högre nivå. De hade redan ett starkt försvar, de hade inte avvecklat värnplikt med mera, de hade fortfarande kvar mycket utav det mesta. Även om inte allt var modernt så hade de i alla fall saker, och det är väldigt viktigt. Så de har behållit en stark grundorganisation, medan vi i princip får bygga upp den från början, inte riktigt men nästan. Men den svenska upprustningen har ändå börjat komma igång. Det var ju någonting jag kämpade för länge när jag satt i riksdagen och försökte få de andra knallkorkarna i de andra partierna att förstå vikten av. Hur som helst, vad har då Sverige som inte Ukraina har? Ja, för det första har vi ett helt hav emellan oss och Ryssland. Och vill Ryssland komma landvägen, då måste de gå via Finland, och vi vill ha ett försvarsförbund med Finland, och Sverige och Finland har redan ett fördjupat försvarssamarbete som i princip redan är att kategorisera som ett försvarsförbund. Det är många som tycker sig anse att det är det. Jag tycker inte det, för det finns en tydlig paragraf som dikterar att ett anfall på det ena landet är ett anfall på båda. Men Sverige har bättre stridsvagnar än vad Ukraina har. Vi har bättre stridsfordon än vad Ukraina har. De här Robot 57 som har blivit kända nu under striderna i Ukraina. Det är en svenskutvecklad robot som jag själv är utbildad på inom försvaret för att vara instruktör på. Den har vi. Vi har pansarskott som förvisso är ett enklare pansarvärnsvapen, men som är väldigt bra mot till exempel stridsfordon och annat. Vi har inte en jättestor armé, men vi har ändå hemvärn med mera som gör att vi har en viss kvantitet. Och kan vi beväpna hemvärnet med lite tyngre grejer, utbilda dem lite mer, lite oftare, så kan även hemvärnet bli en
ganska farlig motståndare. Det är den redan idag delvis. Jag har själv utbildat hemvärnssoldater. Många hemvärnssoldater håller en oerhört hög nivå. Många kanske ibland skrattar lite åt hemvärnet för att det är galna gubbar som är ute och skjuter i skogen. Och det stämmer till viss del, men det är galna gubbar som är ganska farliga. Därför de är ofta mycket duktiga skyttar. Och det är sådana som har gjort värnplikten med mera. Hemvärnet är betydligt bättre än vad många kanske har någon fördom om. Sen har vi även i Sverige, till skillnad från Ukraina, en liten förvisso, men hyfsat modern flotta. Tyvärr saknas det robotluftvärn till korvetterna. Men vi har i alla fall korvetter som har en bra skrad smygteknik. De syns inte så bra på radarn. Sen har vi äldre korvetter som är helt okej också. Men vad vi framförallt har, som inte Ukraina har, det är ubåtar av högsta kvalitet. De är inte tillräckligt många. Jag säger inte att sitta här och måla upp någon skön bild. Men vi har ubåtar som är totalt livsfarliga. Världsledande. Som under övning mot USA varit med och sänkt hangarfartyg. Det är ingen lätt sak att göra hoppet över Östersjön. Och med tanke på hur dåligt det har gått för Ryssland nu när de anfaller landsvägen, så har jag svårt att se att de skulle lyckas jättebra och anfalla över havet. Och är vi i försvarsförbund med Finland, då har Ryssland ett mycket större problem, för då är det mycket mer de måste anfalla mot. Och som sagt, Finland har fortfarande en stor armé, och den kommer bli större, för de rustar snabbt upp från en redan hög nivå, som sagt. Och det här blir avgörande, för att vi har bättre stridsflyg än vad Ukraina har, det har Finland också. Och om ryssarna har problem att ha kontroll på luftrummet i Ukraina, så skulle de få mycket svårt att ha kontroll på luftrummet, vilket är viktigt i modern krigföring om de hamnar i krig mot Sverige och Finland, även idag. Men det finns en annan fördel, cyniskt nog. Det är att så länge Ryssland är upptaget i Ukraina, och det kommer de vara även om de vinner imorgon, så kommer de vara upptagna där år framöver för att reda upp den röra de precis har skapat. Och då har vi tid att rusta upp ännu mer. Och det tar tid att rusta upp, men upprustningen hade börjat så smått i Sverige, och nu verkar det som att de här naiva, korkade PK-politikerna att på lätten har trillat ner att vi kanske behöver ett starkt försvar. Och då kan vi rusta upp ännu snabbare. Så, vad försöker jag säga? Vi behöver inte NATO. Därför att, varför ska vi alliera oss med Recep Erdogan, som sysslar med hybridattacker mot Europa och i förlängningen också då Sverige? Som har sett till att systemhotande klankriminella har kommit till Sverige. De har smugglat in dem i Europa i en medveten krigföring mot Europa. Varför ska vi alliera oss med dem? Varför ska svenska soldater eventuellt behöva försvara Turkiet? Det är ingenting vi ska göra. Jag skiter högaktningsfullt vilka länder som anfalla Turkiet. Jag kommer inte bry mig. Det är ingenting vi ska blanda oss i. Jag vill heller inte att vi ska alliera oss med USA. Av flera skäl. Men vi kan ju ta ett uppenbart skäl. Att de spionerar på svensk krigsindustri. De spionerar på svenska toppolitiker. Vilken allierad eller partner, som de då kallar Sverige för nuvarande, gör så? Nej. Vi ska inte försvara den globalistiska eliten, EU med mera. Nu är inte EU då med NATO. Men de flesta prominenta EU-medlemmar är det. Vi ska inte, utan vi ska visa att det finns en nordisk väg att gå även vad gäller försvarssamarbeten. Och ytterligare en aspekt. Sverige och Finlands BNP är ungefär hälften av Rysslands BNP, men vi verkar i en mindre region, medan Ryssland verkar över en enorm region. Vilket gör att ekonomiskt så är vi väldigt starka. Och skulle Norge och Danmark om flera år lämna NATO för att de inser att den nordiska vägen fungerar väldigt bra den också, ja, då skulle vårt BNP ligga i paritet med det ryska BNP. Och förutsatt att alla länderna också rustar upp, så kommer vi bli en regional storspelare. Vi kan och vi ska försvara oss själva. Det finns enorma brister inom Sveriges försvarsmakt idag. Men i tider av dessa så ska vi också lyfta fram det som är bra. Så vi vet om att vi kan och vi ska slåss om så behövs. Jag tror inte att krigsrisken är överhängande. Men det går inte att utesluta militära konflikter. Det är helt uppenbart även för den mest fredsskadade personen där ute. Nu blev det här ett extremt långt avsnitt.
Men jag tackar ändå. Och har ni frågor så ställ dem i kommentatorsfältet så får jag väl helt enkelt försöka besvara dem. Jag hade kunnat sitta och prata i 10, 20, 30 minuter till, men jag tror de flesta inte orkar med det. De ställer era frågor så får jag väl helt enkelt besvara dem vid tillfälle.